Det finns i JavaScript ett visst antal datatyper. Det finns ju datatyper heltal och det finns datatyper flyttal, datum och så vidare. De här datatyperna kan man alltid tilldela ett, en siffra eller en text eller kanske true, eller false, eller null eller undefined. eller sådär. Alla de datatyperna som man inte kan tilldela just nyss nämnda ord kallar vi i JavaScript för ett objekt. Ett objekt är den mest fundamentala datatypen i JavaScript. Det är en av de viktigaste datatyperna vi faktiskt har i JavaScript. Javascript är ett så pass objektorienterat språk att vi har möjligheten att se nästan vad som helst i form av objekt. Vi ska kika lite på hur objekt i Javascript fungerar. Vi ska se hur man kan skapa objekt, hur man kan förstöra objekt, hur man kan sätta värden i objekt och hur man kan hämta värden som har blivit lagrade i objekt. Vidare så ska vi se på hur man kan köra tester mot ett visst objekt och så vidare. Så den här modulen kommer att innehålla hur man hanterar objekt i JavaScript.